Det är tidig söndag eftermiddag. Vårsolen ligger på och lyser upp de vita byggnaderna vid västra bron. Den klara, lite kalla luften riktigt känns i bilden. Solstrålarna får Klarälven att glittra och byggnaderna att spegla sig i vattnet. Borta vid Biskopsgården reser sig de stora almarna. När lövverket är fullt utslaget har sommaren 1863 kommit till Karlstad. Fotografen står på kajen vid nuvarande Älvgatan. Han tittar ut över den delen av staden som varit hamn i över 300 år. Det var krångligt att fotografera vid den här tiden. Man använde våtplåtar som fick hämtas vid ateljén och snabbt föras tillbaka för framkallning innan de hunnit torka. Kanske var det fotograf Fredrik Renard som var mannen bakom kameran. Holsteinaren från Kiel som kommit hit i slutet av 1850-talet och öppnat ateljé borta på Tingvallagatan. Bara ett stenkast härifrån. Längre fram i tiden skulle den här utsikten bli den mest fotograferade i hela Karlstad. Det är nästan inga människor ute, trots att det är mitt på dagen. Det är svårt att tro att det här är västra infarten till en stad där det bor nästan 5000 människor. Den stensatta kajen är ett minne från den tid då båtar av alla slag la till här. Kajens linje bryts av en av de stora vattenhämtningsportarna. Det var härifrån Karlstadborna hämtade sitt dricksvatten. Tänk allt gårdsfolk som burit upp vatten härifrån till hushållen runt om i staden, morgon, middag och kväll. Under stränga vintrar högs vakar upp ute på isen där blåfrusna huspigor stod på knä för att hämta vatten eller skölja tvätten. Följer vi kajen norrut, förbi västra bron, kommer vi till det gamla våghuset från 1700-talet. Det var från järnvågen, stång och tackjärn från värmländska bruk lastades på pråmar och skutor för vidare transport ut i världen. Nu har vågen inte använts på många år. Här finns istället auktionshall och tullkammare och på andra våningen har Karlstad Sparbank flyttat in. Nu står vi på Hamntorget. Framför oss mynnar Kungsgatan ut mot västra bron. Husen står tätt vid den här tiden. Tänk om det skulle börja brinna. Längst till vänster ligger Gulegården. På andra våningen bor ägaren, den 75-årige vaktmästaren vid frimurarlogen Lars Andersson, av Karlstadborna kallad Heliga Ande. Gårdarna från höger ägs av Carl Niklas Wadström, Carl Gustav Hultman och änkefru Hedda Klarholm. Varje gård hade ett nummer men benämndes i dagligt tal efter ägarens namn. Vi följer Kungsgatan mot Stora torget. När tjällossningen kommer på våren är det lerigt och gyttigt på stans gator, trots att de flesta är stensatta. Det blir inte bättre av att de breda rännstenarna fungerar som öppna avloppsledningar. Gatorna är dessutom smala. Vagnarna måste hålla sig mitt i gatan för att inte köra på de stora trapporna av täljsten som sticker ut framför gårdarnas ingångar. Nu har vi kommit ut på Stora torget. Det är tydligen här allt folk är idag. Som vanligt på en söndag paraderar Karlstads skarpskyttekår. Det är ett folknöje att titta på när de ställer upp på torget framför rådhuset och har exercis. Vi befinner oss i norra delen av torget. I bildens mitt ser vi Norra Torggatan som försvinner bort mot Biskopsgården. På höger hand ligger den Klarholmska gården som nu ägs av grosshandlaren Fritz Klarholm. På den stora innergården leker kanske den treårige sonen Per, han som längre fram i tiden ska bli överläkare och chef för länslasarettet i Karlstad. På andra sidan gatan ser vi den Sederotska gården. En trappa upp bor den nya ägaren, den 34-årige skaraborgaren Bengt Valenius, som har vinaffär och ett schweizeri i huset. När man går in i farstun och rakt genom huset kommer man ut i en av stans vackraste trädgårdar. Det var på den här platsen som den gamla kyrkan stod på 1600-talet.
Det har berättats att under de stora lummiga kastanjeträden fanns det fortfarande kvar ett gravvalv som användes som jordkällare av husfolket. Fram till branden 1865 kunde man hitta spår från 1600-talet på många ställen i stan. När den nya Karlstad byggdes upp efter branden försvann nästan allt. Tänk vilken förändring som har skett från den här tiden på 1860-talet och fram tills idag. Det är en tid som sträcker sig över lite drygt 100 år, men hela 5 generationers långa historia.